Där räckte färda folk från land och by. Dit kom det folk från Näsbyn, eller ändå längre syd. Jag såg en fyst på perrongen, för mig så var det en sensation. Jag kom med tåget från Drammen, en neger stod på vår station. Han var fyste negerne såg, en kust ifrån Arelon. En får det med helt till lys och fin, var röjkille väck uppe strå. Dagen dag på piano. Det hadde den øvnet på!